jättemycket snö. Åh! Det var i mitten av januari som Marco och Irma hade premiär på TV4. I programmet fick tittarna följa Marco, Markoolio Lehtosalo och hans mamma Irma Lehtosalo när de byggde ett nytt hus på Ingarö i Stockholm. Redan efter första avsnittet stod det klart att Irma gick hem i stugorna, och på den vägen är det. I kommentarsfälten på sociala medier blir 67-åringen fullkomligen överröst av kärlek. Under onsdagen fick följarna en uppdatering från Irma direkt från snökaoset som drabbat även henne. Det är kaos här. Jag försöker skotta lite snö här. Men det är jättejobbigt att gå ut med små hundar. Kaos. Jättemycket snö. Man vet inte var vägen går riktigt. Och snöar ännu mer. Jag har skottat. Men det kommer igen så mycket. Lycka till alla. Ta försiktigt. Hej då. Jag har varit i skotta snö igen. Det är lika mycket som förut innan jag skottade. Det är jättemycket snö. Åh! Vad ska man göra den jävla väder? Man kan inte göra någonting. Det är så, tyvärr. Helt slut. Jättejobbigt. Hej då. I kommentarsfältet hyllas Irma och följarna uppmanar henne att ringa till sonen Marco och be om hjälp. Och att hon måste ta det försiktigt. Kaos. Jättemycket snö. Man vet inte var vägen går riktigt. Och snöar ännu mer. Jag har skottat. Men det kommer igen så mycket. Lycka till alla. Ta försiktigt. Hej då.